Årets Nobelpris i semi går till John Goodenough, Stanley Whittingham och Akira Yoshino. Priset tilldelades för utvecklingen av litiumjonbatterier. De här tre forskarna skapade helt enkelt en trådlös och laddningsbar värld. Ett litiumjonbatteri är en typ av batteri som är som sagt laddningsbart och kan användas i väldigt många vi har batterier eh, nästan överallt från tandborstar och mobiltelefoner till datorer och större energilagring för förnybara energiceller idag. Så egentligen, deras uppfinning skapade möjligheterna och förutsättningar för ett fossilfritt samhälle. Det är väldigt intressant att eh, litiumjonbatterierna först utvecklades för ungefär 30 år sedan och sen hade vi många år som passade innan de får priset. Jag tycker att första intresset för litiumjonbatterier skapades under oljekriset i 70-talet och nu har, ni, har vi en ny klimatkris som är på gång och där får vi nytt intresse för energilager och allt som litiumjonbatterierna kan bidra till. Jag heter Maria och jag är en maskiningenjör som kom till Sverige för att forska om hållbara energisystem. Egentligen doktorerade jag inom ämnet elbussar och eh, jag tycker att det skulle inte ha blivit möjligt eh, förutom batteriernas utveckling eftersom vi använder dessa litiumjonbatterier för att få elfordon på väg och minska utsläpp, minska buller och få bättre stadsmiljöer. Så egentligen har påverkats min forskning väldigt mycket av uppfinnandet av eh, litiumjonbatterier.